Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning online. USAs tidigare president Donald Trump utsattes för ett mordförsök mitt under ett pågående kampanjmöte. Och samtidigt som omvärlden försökt smälta den dramatiska händelsen så växer kritiken mot säkerhetsarbetet. This is being called a security failure at the highest level. According to the Secret Service, that building was outside of the perimeter. But the question is, what was supposed to happen at the building? Was someone supposed to be posted there? Was there a sweep? When did the sweep happen? Ultimately, how did this shooter get up onto the roof? Ja, huvuduppdraget för USAs Secret Service är att skydda landets högsta politiker. Trots det utsattes alltså ex-presidenten Donald Trump för ett mordförsök mitt under ett kampanjmöte i Butler, Pennsylvania den 13 juli. Det hela var över på några sekunder, men den 20-åriga skytten Thomas Matthew Crooks han träffa flera personer från taket där han låg. En person dog, två skadades allvarligt och Donald Trump blev skjuten i örat. Trumps Secret Service-agenter var snabbt framme vid ex-presidenten för att skydda honom från skotten och han kunde ledas av scenen efter ungefär en halv minut. Men sen dröjde det inte länge innan säkerhetstjänsten började få skarp kritik. Händelsen har beskrivits både som ett monumentalt misslyckande av Secret Service och som den största säkerhetsbristen sedan mordförsöket på USAs president Ronald Reagan 1981. För det var först efter att skotten avfyrats som skytten ska ha upptäckts på taket, bara drygt 150 meter från där Donald Trump stod och talade. Men redan några dagar innan kampanjmötet så hade Secret Service pekat ut taket som sårbart enligt NBC. Så hur kunde en sån här sak hända? Hur kunde en beväpnad person komma så nära ex-presidenten mitt under ett tal? Och går det att se till att något liknande inte händer igen? Det och mycket mer ska vi prata om i det här avsnittet av Aftonbladet Daily. Mitt namn är Julia Fredriksson. Och gäst idag är Molly Saltskog, säkerhetsanalytiker på den amerikanska tankesmedjan The Sufan Center. Molly, vad tänkte du som säkerhetsanalytiker när du hörde om det här mordförsöket? Ja, men det är chockerande. Man var ju chockad när man fick höra. Mörk dag för USA som land, mörk dag för demokratin. Det här ska inte få ske. Skytten ska ha legat på bara drygt 150 meters avstånd från där Donald Trump stod och talade. Och Secret Service har ju fått hård kritik för det här efteråt. Alltså, hur kunde det här hända? Ja, det är ju den stora frågan som ställs nu, framförallt till Secret Service också. Och det kritiken handlar om. Och många av de här frågorna och frågetecknet, den stora frågan, hur kunde det här hända? Det kommer man ju få svar på när utredningen är klar. Och ofta i sådana här sammanhang så har man olika parametrar som beskyddas av olika säkerhetsstyrkor. Som det är Secret Service och så jobbar med lokalpolis och det finns elektronisk övervakning och så vidare. Och den stora frågan är så här, var brast det någonstans? Det är väl det undersökningen kommer att fokusera på. Går du att säga någonting om det i det här läget? Nej, man ska nog vara försiktig med att spekulera. Men frågor som man kan tänka ställa sig i en sån här utredning kan ju vara till exempel, hur säkrades det här huset som skytten kom upp på taket? Fanns det någon stationerad Secret Service eller lokalpolis eller så vidare som skulle se till att det här huset var beskyddat? Hur gick kommunikationen när hotet väl upptäcktes? Och när det blev skarpt läge, hur lydde orden då och så vidare? Ja, och den här skytten då ska ju ha setts av både åskådare och lokalpolis innan dådet. Alltså, varför ingrep ingen? Nej, det där är säkert en fråga som kommer ställas i utredningen. Den kanske kommer ställas nästa vecka i utfrågningen av Secret Service-chefen i kongressen också. Och Biden har ju gått ut och begärt att en utredning ska ske. Också en så kallad independent utredning. Och där kommer säkert den där frågan att lyftas. Och det är ju, då får de Secret Service och lokalpolisen svara på det.
Men vad finns det då för utmaningar med den här typen av säkerhetsarbete, skulle du säga? Ja, det vi talar om specifikt här på kampanjmötet i Pennsylvania, det är vad man kallar ofta för ett soft target. Alltså att det är en publik plats där allmänheten har tillgång till. Det är inte skyddat av liksom militära strukturer eller militären på det sättet. Och det är, överlag så är soft targets väldigt, väldigt svårt att skydda. Det är mycket svårare än ett hard target, så att säga. Och det är inte unikt för USA på något sätt. Vi har ju samma diskussioner liksom kring säkerheten kring olympiaden i Paris och så vidare. Mycket soft targets och så. Men det som kanske är unikt i USA-kontexten som man ska vara medveten om, det är ju den allmänna tillgången på vapen. Att man lagligt kan köpa vapen, inklusive väldigt sofistikerade vapen som semi- och automatvapen, vilket gör ju situationen mycket dödligare. Vad har Secret Service själva sagt om attacken och om kritiken? Ja, de har två uttalanden. Där det första var mer en dragning om snabbt vad som hände och hur de reagerade. Och sen så var det andra uttalandet handlade om en dementering om liksom falsk information som spreds snabbt inpå. Och sen så chefen uttalade sig faktiskt bara alldeles nyligen idag och gick in mer på åtgärder som har vidtagits nu för också skydda den republikanska konventionen i Milwaukee och försäkra amerikanska befolkningen om att de jobbar stenhårt med säkerhetsläget, att de har gått igenom säkerhetsplanen, att de har jobbat upp säkerhetsparametern kring Trump också och så vidare. Så att det var för att gå ut och berätta vad de ska göra nu den närmaste veckan också. Hur kan mordförsöket på Donald Trump påverka kampanjmöten i USA framöver? Och hur ska man kunna förhindra att något liknande händer igen? Det ska vi prata om efter en kort paus. Häng kvar! Molly, president Biden har ju lovat en grundlig utredning av hela händelsen och även av säkerhetsarbetet. Hur går en sån till? Alltså, vad är det man kollar på? Nej, men det är lite det här som vi pratade om. Att först så måste man gå igenom liksom, vad var förberedelserna innan eventet? Alltså, vad var det för threat assessment och analyser som man gjorde om säkerhetsläget för detta president Trump och själva det här eventet? Sen liksom minut för minut, sekund för sekund, vad var det som hände under hela det här förloppet? Allt från att liksom man visste att någonting var fel, att det var någon som såg skytten, till att krypskyttarna neutraliserade hotet, president Trump ner från scenen, så vidare och så vidare. Allt det där kommer liksom finkammas igenom. Och det kommer vara både den här utredningen, än så länge vet vi att det kommer vara både den här utredningen som president Biden har begärt, och även så finns det ju olika delar av kongressen som kommer ha olika oversight-utredningar hur det här kunde ske och sådär. Och i pressmeddelandet som chefen för Secret Service gav ut idag så sa hon att då Secret Service kommer samarbeta 100% med de här utredningarna. Hur lång tid tar en sån här utredning? Svårt att säga i dagsläget, men det är ju viktigt att den görs och att man kan identifiera vad det kanske var för brister som skedde så att de kan täppas till snabbt, eftersom att vi har ju en valkampanj framför oss nu fram till november, och det är ju extremt viktigt att se till att det här absolut inte får ske igen. Ja, vissa experter har ju kallat det här då för den värsta säkerhetsbristen sedan mordförsöket på Ronald Reagan på 80-talet. Vad tänker du om de uttalandena? Nej, men det här är extremt allvarligt. Däremot så pekar ju vår analys på att det här mordförsöket på Donald Trump, det sker liksom inte i ett vakuum. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att vi har haft 8 år av extrem polarisering, politisk polarisering i USA. Politisk retorik där man avhumaniserar sin politiska motståndare, och till och med incidenter där vissa politiker och ledare inte
inte fördömer politiskt våld, till exempel Charlottesville 2017 eller attacken på Kapitolium 6 januari och sådär. Så, så att läget i USA är extremt är helt enkelt ett extremt läge just nu politiskt, och när det kommer till det här överhängande hotet om politiskt våld. Och hoppas att det här är kulmen på det hela. Men vi är oroliga över vad vi ser just nu på nätet när det kommer till konspirationsteorier och desinformation. Och det är väldigt viktigt att politiska röster i USA nu fortsätter med vad man har gjort sen det här hände. Att lugna ner och tona ner den här retoriken som avhumaniserar eller polariserar. Och det har ju både president Biden, för detta president Obama, Speaker of the House Mike Johnson, alla har gått ut och försökt lugna ner och få amerikaner enade istället för splittrade. Men precis som du var inne på, så ser vi ju ändå en våg av konspirationsteorier och desinformation då på nätet kring den här händelsen. Vad finns det för risker med det? Riskerna är ju att det ökar polariseringen. Att istället för att det här ska vara en hemsk händelse som egentligen förenar amerikanska folket i att nej, men det här var en attack mot vår demokrati och det här ska inte få ske. Istället för det så har vi istället sett en våg av konspirationsteorier både från höger och vänster om vad det var egentligen som skedde. Och det är ju, tyvärr är det ju så här att vi måste vänta på den här utredningen för att få svar på frågan hur kunde det här ske. Men folk söker ju fortfarande information, och då finns det mycket falsk och vilseledande information där ute, till och med genererat av AI, genom AI. Och man ska vara väldigt, väldigt noga som privatperson och som gemene man. Var källkritisk. Mycket känslor just nu. Om det är någonting som väcker mycket känslor, fundera en gång till innan man delar, likar, skickar vidare. Alltså källkritiken är extra viktig i sådana här sammanhang. Och nu är ju presidentvalet i USA några månader bort, och den här typen av valmöten då är ju en stor del av den amerikanska valkampanjen. Hur troligt är det att man kommer kunna fortsätta hålla dem, tror du? Nej, men det kommer säkerligen att fortgå, för det är ju en del av den demokratiska processen i USA. De här valkampanjerna och de här mötena är extremt viktiga för väljarna, för USAs demokratiska process och så vidare. Och det var ju lite det uttalandet från chefen för Secret Service var om idag också, att folk inte ska vara oroliga för till exempel republikanens konvent nu i Milwaukee den här veckan. Att de har, liksom, de har koll på läget, de har gjort sina analyser och de jobbar stenhårt för att säkra konventet. Vet man om de konkret har gjort några ändringar? Liksom, har de sagt något om det? Om de har förhöjt säkerheten på något sätt? Nej, och det, de jobbar ju med både federal och lokal polis kring det där. Och de har ju stabat upp, alltså mer stab för Donald Trump, så, alltså säkerhetsstab. Men att man ska ändra säkerhetsläget, då behöver man egentligen ha någonting som man kallar för concrete eller credible threat. Alltså att det finns ett specifikt hot uttalat mot då antingen Donald Trump eller konventionen i stort eller så vidare. Utan man är medveten om vissa protester som är planerade i veckan. Men utöver det så har det inte uppdagats några andra konkreta eller specifika hot. Så, utan protester, det är ju lagligt, och det är de medvetna om att det kommer ske. Men hur stor är risken för copycats då i sådana här lägen? Alltså att folk inspireras av den här typen av dåd? Ja, det är alltid en risk, och det är säkerligen USAs säkerhetstjänster jätteväl medvetna om, att det är man alltid orolig för. Och såklart så späs ju det på ytterligare av just det vi talade om tidigare, det här med konspirationsteorier och desinformation online, att det kan ytterligare späda på då att någon kanske radikaliseras till den punkt där de vill begå en våldshandling, politisk våld. Så det är absolut något man tittar på. Men går det liksom att se till att det här, något liknande, inte händer igen? Ja, det ska inte få hända igen, förhoppningsvis. Det är ju så säkerhetstjänsten
FBI, lokalpolis jobbar ju stenhårt med att det här inte ska få hända. Sen är det ju väldigt svårt att, liksom, som vi talade om tidigare, soft targets, skydda det. Men också så här, veta online-chatter och det som sägs online. Hur mycket av det är det en person som verkligen vill agera på det som sägs, eller är det bara tomma ord? Det är en väldigt svår avgörning som man måste göra där som säkerhetstjänst eller som polis eller FBI. Men det är ju förhoppningen att det inte ska ske något liknande, eller att man lyckas avvärja det ifall det skulle vara någon som planerar. Men som sagt så är det tyvärr så att just nu är det väldigt mycket... Det finns väldigt mycket indikationer på att det fortfarande finns en överhängande risk för fortsatt politiskt våld under valrörelsen. På grund av polariseringen, på grund av också tillgång till vapen i USA, på grund av konspirationsteorier och desinformation på nätet. Molly, hur kommer arbetet kring det här fortsätta nu framöver? Ja, nej, men det absolut viktigaste just nu är ju Secret Service och polisens säkring av republikanska konventet här den här veckan. Och sen samtidigt att den här utredningen får starta, man får svar på vad som hände, så att man kan täppa till de potentiella bristerna i säkerhetsarbetet. Och sen så är väl det förhoppningen, och jag säger förhoppningen, för att den politiska viljan att försöka tona ner retoriken lite, att inte kanske liksom falla tillbaka de här superpolariserade eller väldigt avhumaniserande retoriken, att man kanske kan fortsätta sig hålla till lite mer liksom saklig kutym och inte personangrepp och så vidare. Men vi får se. Sist här Molly Saltskog, säkerhetsanalytiker på Sufan Center. Mitt namn är Julia Fredriksson och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Det här avsnittet gjordes på eftermiddagen den 15 juli, och för att hålla dig uppdaterad kring den här händelsen, gå då in i Aftonbladets app. Så hörs vi snart igen. Hej då! Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lotta Folker.